Men hur mår du idag då? Är det en bra dag eller en dålig dag? Nej, det är en bra dag. Det är det? Det är som flesta dagar är bra dagar. Det är så? Ja, är det inte så för dig då? Varannan typ. Varannan? Är det bra eller dålig dag då? Idag är en ganska bra dag. Det var skönt att höra. Jag ska intervjua Christer Fuglesang. Det är en bra dag. Klassiskt recept till en bra dag. Men jag måste säga att man blir ändå starstruck av Christer. Det blir man ju. Även om du verkar vara en kille som har fötterna på jorden ändå. Ja, jag menar ja. Det förvånar mig fortfarande. Eller förvånar mig att det fortfarande är lite så. Det gör det? Ja. Men det är ändå vår coolaste gäst i den här podden någonsin. Tack, tack. Är du redo för lite topp 1 i Sverige? Jajamän. Kör. Rolling on to the proper alignment for its 8.5-minute ride to orbit. 4.5 million pounds of hardware and humans taking aim on the international outpost. I december 2006 blev Christer Fuglesang den första svensken i rymden. Där har han spenderat 26 dagar och rest hundratals varv runt jorden. Och han är fortfarande den enda svenska astronauten som sett världen från ovan. Varmt välkommen till topp 1 i Sverige. Vad jag förstår så sitter tröjan du sitter i. Är en sån du hade med dig upp i rymden? Ja, såna här hade vi då en för idag faktiskt. Fick vi ha med oss väldigt lyxigt då. Och så här är loggan då som för min första flygning som liksom kallas för STS-116. Men vadå så shit. Vad skulle man behöva köpa den tröjan för? Ja, jag tror inte du kan köpa den. Om jag ger dig 5 000. För att ha en tröja som varit i rymden hemma. Ja, det kanske. Det kanske där någonstans. Där någonstans. Alltså, det du har gjort är ju liksom historiskt på massa olika sätt. Du är helt ensam av alla i Sverige att ha gjort det här. Mm. Ändå känns det som att så här, det finns liksom inga statyer. Har du fått tillräckligt med uppskattning för det du har gjort? Ja, det tycker jag. Har du det? Ja, det tycker jag. Men borde du inte stå liksom någonstans i Stockholm en staty av vet väl att staty sätter man egentligen bara upp när folk är döda. Så jag hoppas det dröjer ett tag. Ja, just det. Gör man ju. Men för när jag googlade så här saker som så här, minnesgrej, eller inte minnes, men så här, för att fira det du faktiskt har gjort, så hittade jag typ att de har döpt en pizza efter dig någonstans i Sverige, på en pizzeria. Jag tycker så här, det räcker inte. Eller? Jag såg att det var någon bryggeri tror jag, i Skåne som just var ett sommaröl där som de hette Fågelsång, som de hade lite dedicerat till någon astronaut. Okej. Okay. Men du har fått en öl och en pizza, vad fan? Nej, men jag har fått väldigt mycket uppmärksamhet och liksom utmärkelser, medaljer och grejer, så jag är väl nöjd, ja. Tänk dig Christer, 7 år gammal. Mm. Många barn i den åldern har ju som dröm att åka till rymden. Det är väl liksom den vanligaste, att bli astronaut, typ. Vad 7-åriga Christer så? Nej, alltså jag kan inte ärligt säga att jag liksom, jag drömde om att bli astronaut när jag var litet barn, så att säga. Du gjorde inte? Jag var intresserad av rymden och gillade resor, jag gillade kartor och såna där saker, men ingenting som jag minns sa så här, men jag tänkte absolut att jag ska bli astronaut, utan det växte fram lite grann sen möjligheten att wow, tänk man kan åka ut i rymden och riktigt konkret tänka på det, att som kanske någon möjlighet. Det var inte förrän jag var 25 års ålder, skulle jag säga. För då hade jag gjort massa andra resor som på jorden, seglade över Atlanten 2 gånger och sådär. Vad kan bli härnäst? Just det, du var ju äventyrligt lagd även innan liksom. Ja, det kan man väl säga till lite äventyrligt lagd. Mm. Men jag hade ingen aning hur man skulle gå tillväga för att komma ut i rymden. Nej, det är svårt att veta var man ska börja riktigt. Ja, jag tänkte, ja, men alltså, jag kanske ska försöka komma på ett experiment. Men jag fortsatte med det, jag tyckte det var väldigt roligt. Jag forskade i fysik och fick ett forskarjobb på CERN, stora jättelaboratoriet utanför Genève. Jag studerade allra minsta som finns i universum, små partiklar. Mm. Och när jag var där så plötsligt en dag så dök upp en annons i tidningen att ESA, alltså European Space Agency, den europeiska rymdorganisationen, de söker efter astronauter. Så, wow, här är ju chansen att åka ut i rymden. Innan dess visste inte jag ens att det fanns astronauter i Europa.
Hur gammal är du när du ser den här annonsen? Typ. Då är jag 33. Du är 33? Ja. Jag har ju länge åt och tänkt på det. Liksom, får man någon chans någon skit i rymden då måste man försöka ta den. Ja. Så att, jag jobbade stenhårt på att få till en bra ansökan. Och till vad gjorde man i ansökan? Alltså, vad var det du skulle göra? Nej, ansökan, det är ju, på den tiden det var ju papper man skickade in. Så var en massa papper. Man skulle skriva om sig själv. Och det. Man skulle göra en liten enklare läkarundersökning faktiskt. Visa att man inte var i alla fall uppenbart inte, helt, inte frisk och sådär. Ja. Och du slog i taket då på alla tester eller? Man tar inte ut någon därför att de är exceptionellt bra på något speciellt. Utan det är snarare som att man blir utsållad om man är dålig i någonting. Men sen så... Då kan man ju gissa att du konkurrerar ju med väldigt många andra. Det är ju inte bara du som söker det. Nej, precis. Så att, som det var den gången så hade varje medlemsland av ESA rätt att nominera 5 personer. Så varje land hanterar på olika sätt. Så Sverige... Då sökte man till då rymdstyrelsen som då plockade ut. Och det var 300 sökanden. I Sverige bara? I Sverige bara. Men det var ingenting som sa att den säkert skulle bli en svensk heller. Nej, just det. Så att det var då 13 medlemsländer inom ESA. Men du vinner den här ansökningsprocessen i Sverige bland de 300? Ja, så vi har 5, varje land hade rätt att nominera 5 personer. Så jag blev en av de 5 som nominerades från Sverige då. Just det. Och jag hade liksom turen då att det var ingenting jag var riktigt dålig på. Som tur var så testade de nämligen inte hur man sjunger, för då hade jag blivit utslagen. Då hade jag blivit utvikad. Vad då? Nej, men jag är känd för att jag sjunger då. Den blomster till. Nej, men jag kan småsjunga lite grann. Men jag det kan du inte, nu blir jag förvirrad. Jag kan sjunga väldigt dåligt när jag tar i, men jag kan höras rätt ordentligt. Det var liksom så att jag var informell sångledare som student på festerna, därför att jag kunde texterna, jag kunde höras väldigt bra, och så sjöng jag inte för bra, va? Man ska inte sjunga för bra som sångledare, för då vågar inte folk andra sjunga. Hur kunde det låta på de där festerna då? Kan man få ett litet smakprov? Jag vill. Men innan vi fortsätter så ska jag berätta att det här avsnittet är i betalt samarbete med NordVPN, som jag och Majsan vill uppmana faktiskt alla att prova på. Det som är... Houston, we have a problem. Du och lyssnarna ska gissa vad det är för filmer. Jag kommer att komma med några. Kan jag få fortsätta? Berätta lite mer. Okay. Over. Men det passar ju också lite, för med NordVPN så kan man ju se filmer och serier som annars är blockerade i Sverige. Det funkar som ett privat nätverk som gör att du kan koppla upp dig mot servrar i hela världen. Say hello to my little friend. Du får mig att tappa fokus. De skyddar också dig, de skyddar dina personuppgifter, de skyddar din digitala integritet på nätet. Till exempel så har NordVPN en tjänst som blockerar farliga virusfiler eller blockerar så här konstiga annonser som kan poppa upp lite var som helst på internet. Ska du ha en stänkare? Och nu så kan du som lyssnar och tittar få ett exklusivt erbjudande. Gå in på nordvpn.com/mauri så kommer du få en saftig rabatt på NordVPN. Det är helt riskfritt och... de har en 30 dagar pengarna tillbaka garanti. Kanon. Prova NordVPN. Jag gör det bara. Nu fortsätter avsnittet. Kunde du någon? Hallå? Filmerna. Nu fortsätter vi. Kan man få ett litet smakprov? Jag vill börja gaska, vad fan är min flaska? Vem i helvete stal min butelj? Ja, där började på en av våra gastronomier. Det var inte så dåligt. Det var helt okej. Okay. Tack, ja, den sitter okay, i alla fall. Ja, men det kan bli. Ja, precis. Men det ingick inte som test som tur var. Nej, just det. Men i alla fall, eftersom att den inte ingick så klarade du det då till att bli nominerad till Europa där de gjorde nya tester. Ja. Och hur många är ni ungefär i det här när hela Europa ska testas? Liksom? Hur många är ni kvar i processen? Ja, då så var vi 65, då, drygt 6, ja nästan. Och vi var 13 medlemsländer och alla länder hade rätt att nominera 5 personer. Just det. Så det var några som inte hade gjort 5, men så det var drygt 60. Just det. Så då är det fortfarande, då är det ju med de toppen i hela Europa som du konkurrerar med där. Ja, så är det ju. Och kan du berätta om dagen
du fick meddelandet om att de hade valt. Ja, det kommer jag ihåg. Det var 15 maj 1992. Jag kommer ihåg. Är det det? Det var nästan 2 år efter att den här annonsen dykt upp. Alltså, så lång tid tog det. Och då ringde någon från Rymdstyrelsen och var väldigt glad och upphetsad. Jag kunde knappt förstå vad hon sa först. Men hon meddelade att jag hade blivit då uttagen. En av bara 6 nya astronauter på resan. Man blir glad. Äntligen, det var ju någonting då som hade tänkt väldigt mycket på de senaste 2 åren. Då, så ja, såklart. Det kändes ju väldigt bra. Det är klart att man, det var ju lite omskakande också. Jag menar, visst när jag hade gått och tänkt på det jättelänge. Men, plus att det är också ett farligt jobb. Ja, men det tänkte jag inte på. Nej. Det är ju ändå alltså, om man ser till procent så måste det vara ett av de farligaste jobben i världen. Ja, det är det nog. Ja. Kanske inte det allra farligaste, men bland de farligare. Vad tjänar man som astronaut i ESA? Ja, man tjänar, jämfört med svensk lön, hyfsat. Alltså. Men som astronaut så tjänar man inte mer speciellt, alltså något extra, utan det är ett välbetalt internationellt jobb, därför man är välutbildad. Men jag känner inte mer än liksom, mellanchefer. Vad snackar vi? Ja, liksom ja, men i storleksordningen 100 000 kronor i månaden. Då. Ja. Det känns liksom så futtigt med tanke på hur stort uppdraget är, om du förstår vad jag menar. Jo, det är många som förvånade över det. Men fast det är också bra pengar. Å andra sidan så det finns definitivt många fler människor som gärna skulle vilja göra det. Så att det. Egentligen borde det vara... Jag har aldrig hört om några astronauter som gått i strejk som SAS-piloter till exempel. Kul om ni gick upp i strejk. Så det blir väldigt tråkigt. 2006 så blir ju då äntligen en flygning. Mm. Vilken stad flyger ni ifrån? Vi flyger från Florida, där ligger Kennedy Space Center eller Cape Canaveral, och det är där alla amerikanska rymdfarkoster med människor har skjutits därifrån. Va? Vilken tid vaknar man då? Alltså, när ringer larmet på morgonen? Ja, vi har faktiskt då vridit vår dygnsrytm under veckan innan för att det ska matcha med när vi ska starta. Och vår start var på natten. Så jag såg precis lika bra som vanligt. Jag visste att det var en hyfsat stor risk egentligen mot vad man brukar vilja ta. Det var en på 70 att det skulle liksom gå till helvete. Mm. Men jag var ännu inte rädd. Då cyklade jag upp och käkade. Och åt man frukost? Ja, då åt man frukost. Man kunde välja maten och allt sådär. Vi bodde i karantän också så att vi inte skulle liksom bli smittade och få med oss något. Alltså, hur noggrant kontrollerar de frukost? Alltså, för där, det får ju inte vara någon dum bakterie i gröten där liksom. Nej, så att men jag tror inte man kollar maten mer nog än man brukar göra. Men vadå, mat har man väl alltid normalt. Jo, men vadå, 2 piloter får inte äta samma sak innan en flygning så att inte båda blir magsjuka, för det vore ju väldigt dåligt. Ja, det här är ju... men nej, jag tror inte att det var riktigt så faktiskt. Här sticker jag ut taket och säger, det är slarvigt. Ja, vi käkar frukost och sen beger man sig mot stationen. Ja, sen så är det en ganska lång process att ta på sig rymddräkten ordentligt och testa så att den är dufttät. Och... man skjutsas med en speciell buss upp dit som kallas för Astrovanen. Kommer man fram till rymdraketen här, jättestor som stod och liksom pös lite grann. Och jag har ju varit där många gånger förut och tittat och träningssyfte. Då har det alltid varit massor av människor och liv och grejer. Men nu var det ju helt döde. Och så tar man en hiss upp till högsta våningen, 50 meter upp ungefär. Och där fanns det några killar som liksom då hjälpte oss in i rymdfärjan. Det var inte så lätt att liksom klättra in i den och... då står den upp och ska man liksom, man ligger på rygg i sina säten. You're all going to be with us tonight, going to orbit. We look forward to lighting up the night sky and rewiring ISS. See you in a few weeks. Man ligger där och nästan kanske inte så mycket att göra. Då nästan halvsover och snackar lite. Ursäkta, sitter du och halvsover? Ja, men inte så mycket att göra i ett par timmar. Men 2 minuter innan då liksom, nu är det dags att börja på det ordentligt. Nu stänger man visiret på hjälmen och sådär. Clear,
launch Discovery. Copy that, thank you. Sen en halv minut innan så börjar röra på sig lite olika grejer. Och så 6 sekunder innan liftoff, då startar huvudmotorerna. Och när de har varvat upp ordentligt, då startar boostrarna på sidorna. Och då är det bara en jävla kick upp. We have booster ignition and liftoff of the spaceship. Hela resan upptar bara 8,5 minut och den här accelerationen byggs på mer och mer och sista minuten då har man vad vi kallar 3G då, alltså man väger 3 gånger mer än vanligt och det är mer än man brukar ha någon, ska jag säga, nöjesattraktion och sånt där. Mm. Men det är bland annat därför vi ligger på ryggen för att inte blodet ska åka ner i benen utan då blodet är liksom på samma nivå som huvudet då så man inte förlorar blodet från skallen för då kan man tuppa av. Men och tar det ungefär 7 minuter tills ni liksom är ute i rymden? Ja, det är lite på vad man gärna med ute i rymden. Vi säger att rymden börjar vid 100 km höjd. Mm. Och dit kommer man fortare än så. Man åker egentligen upp först och sen så när man har kommit upp över atmosfären då man svänger banan av, det gör sig hela tiden, men svänger av. Och sen så följer man jorden. Det är mer en fråga om att få väldigt hög hastighet än komma högt upp. Man måste komma upp i en hastighet av nästan 28 000 km i timmen. Hallå? Ja, nästan 8 km per sekund. Det är väldigt... Men då, när ni är som snabbast åker ni 28 000 km i timmen? Ja, nästan. Alpha Houston on 2 with an update. Discovery is on the V-bar 360 feet. Welcome aboard. Tar det ungefär 1,5 timme att varva runt jorden. Åh, oh, helvete. Och vilken höjd, den här banan runt jorden, vilken höjd är ni på då? Alltså för min del då så åkte jag upp till rymdstationen. Rymdstationen då när jag var där första gången, nog på 360 km höjd. Och det... 360 km höjd? Ja, ja. Det är inte långt då. Hon tänker 36 mil, då. Det är ju det är inte ens till Göteborg från Stockholm. Ja, det har du rätt i. Ja. Vet du hur långt bort månen är jämfört med det? Jämfört med? Hur långt är det till rymdstationen? Det känns som att den är inte månen typ 40 000? Det är någonting med 40. Ja, nästan. 400, ja, 40 000 mil. Som 40 000 mil, ja. Så den är 1,000 gånger längre bort. Så du, skulle man kunna säga egentligen att du bara typ åkte till Skövde? Ja, på sätt och vis. Där stängde vi av motorn. Sen så fortsatte vi ju väldigt... Runt. Men det var ja, det längre bort än Skövde. Nej, alltså inte förhållande till, inte från jordens yta, nej, precis. Så att det så det är en väldig skillnad. Jag känner mig ändå lite besviken nu. Ja, du var bara i Skövde. Jag läser alltså. Sitter och intervjuar en kille i en timme som åkte till Skövde och tillbaka. Ja, ja. Fast uppåt, vilket ändå är lite skillnad ju, såklart. Ja. Och ditt, liksom det stora uppdraget här är att du då ska ta dig liksom ut och gå alltså och liksom mecka med någonting vad jag förstår på, ja, kan man säga. Utanpå. Ja, det kan man säga. Alltså hur tar man sig då ut ur ur stationen? Ja, det är en luftsluss så att du får hjälp att ta på rymddräkten. Och då och sen ja, sen glider man ut och så måste man se till att man hela tiden sitter fast så man har säkerhetslinor som och om man tappar greppet ska man liksom inte glida iväg. Då kan man inte komma tillbaka. This is Christopher Fuglesang removing launch lock number 2. Okay, fast tänker man bara okej, nu gäller det att vara försiktig. Jag gäller att tänka på vad jag gör och sådär. Det är mäktig känsla. Framförallt några gånger vi var liksom på toppen av rymdstationen. Och då ser jag hela rymdstationen under mig och sen så då 360 km ner där så jorden som glider förbi. Och rymdstationen är ju stor. Den är drygt 100 meter bred och närmare 80 meter lång. Alla grejer. Så det är väldigt mäktigt, måste jag säga. Och samtidigt som du på ett sätt bara svävar lätt i rymden så åker du också i 28 000 km i timmen. Det märker man inte. Man ser att jorden glider under den, men det är liksom inte så att man upplever ingen hastighet. Det gör man inte. Men och den här frågan har du såklart fått hur många gånger som helst, men liksom filosofiskt eller liksom känslomässigt i när man ser den lilla platsen där vi bor på från det perspektivet.
Är det ja, en religiös upplevelse? Nej, men ja, man får ju känslan att jorden är inte så stor. Det tar bara 90 minuter att åka runt jorden. Och man ser inga gränser och såna där grejer. Och man ser också många soluppgångar och solnedgångar. Det får man ju liksom 16 stycken vardag om per dygn. Och speciellt då så ser man hur tunn atmosfären är. Liksom vår livssfär då, vi är beroende av syret och annat i den. Mm. Och vi vet ju hur vi liksom påverkar atmosfären. Så man får ju liksom tankeställare. Liksom. Vi måste ta hand om jorden tillsammans. Och varför ska vi bråka om de här imaginära gränserna? Varför kan vi inte komma överens om det? Vad är det mest liksom onödiga patetiska vi sysslar med här på jorden? Det känns som det är mycket som måste kännas så här. Varför håller vi på med det där? Nah, jag menar, vad är onödigt? Jag menar, det finns ju många som tycker att det är väldigt onödigt att skicka upp människor i rymden och ha problem på jorden. Och då brukar jag säga, men det är ju liksom såna här saker som leder till att vi förstår vad jorden är. Vi hittar lösningar till problem på jorden. Vi åker inte ut i rymden för att vi ska fly jorden. Vi åker ut i rymden för att hitta på sätt och förståelse och saker så att vi kan leva bättre på jorden också. Mm. Rymdfärden i sig, det är en del av den tekniska utvecklingen vi har, ja, som har lett till att så många människor lever mycket bättre idag än man gjorde förr. Det är mindre fattigdom och svält på jorden nu än någonsin har varit. Va? Det går ut rätt håll hela tiden. Det måste ändå kännas mer som att vi hör ihop när man har fått jorden från det perspektivet. Ja. Blir man liksom lite rädd för universum efter att ha varit där uppe? För det är så läskigt, så mörkt och så långt. Och så stort. Nej, det är oftast tvärtom. Ju mer man lär sig om någonting, desto mindre läskigt och rädd blir man. Ofta är man ju rädd för okända. Mm. Ett sånt exempel skulle kanske kunna vara att vi vet numera att ja, det finns asteroider där ute i rymden och de har slagit ner på jorden och det kan de göra igen, och vid ett tillfälle, eller ett par tillfällen, så har de liksom dödat större del av det liv som fanns på jorden. Senast var det då 67 miljoner år sedan. Mm. Vet man någonting om när nästa kan tänkas komma? Nej, nu kommer jag inte ihåg hur det är, men statistiskt så kan man säga att jag var 100 år så slår det ner en så här stor. Men vadå, det slår ner halvstora asteroider, alltså stora som en fotboll, var 100 år? Ja, oja. Fotbollsstorlek, det är säkert oftare än så. Men när den kommer in i atmosfären så brinner den upp väldigt mycket av den. Så att den kommer en fotboll ner på backen, då är ganska stor från början. Mm. Så att, då ska man ha en jävla otur att träffa just den själv. Ja, precis. Men jag tänker, det finns ju ett antal dumma frågor som jag måste ställa som man ändå är nyfiken på. Alltså, toaletten. Till exempel, vi tar dem i ordning. Vi kan börja med toaletten. Ja, det är ju problemet är att grejer faller inte ner. Så det gäller att samla upp det på något sätt. Då. Så man har, det är i princip en dammsug kan man säga. Så det är väldigt enkelt att kissa. Man bara kissar ner en tratt. Som, lite knepigare och var när man skulle skita. Då, för att det är samma lite princip att ska suga ner. Ja. Men det kanske inte är kraftig sugkraft alltid. Så där. Hade du några olycksfall där? Ja, jag hade ett, kan man säga, ett olycksfall i arbetet. När du kommer upp i tyngdlösheten så händer väldigt mycket med kroppen. Det är inte säkert att man märker i början att man är kissnödig eller skitnödig eller hungrig och sånt där. Så där måste man tänka på mentalt då. Och då hade min kollega skulle rymdpromenader med då, som liksom, han sa så här att, liksom att ja, men se till att gå på toa för gång magen liksom. Fan, du kanske får trycka så ögonen trillar ut. Det var bara att jag var så koncentrerad på det så glömde jag en litet steg där, och man skulle öppna den här luckan, för det är liksom där det skulle suga ner där liksom. Ja, nej. Så det var liksom inget sug som tog emot. Det var ingen sug som tog emot. Det fanns ingenting som var öppet att ta emot. Oj. Så det blev lite städarbete där efteråt. Liksom, så att, ja, du fick ut lite så att säga? Ja, jag fick ut det. Men, och det då flöt iväg eller? Nej, det flöt inte med. Det bara satt fast där. Ändå mer praktiskt att skita på jorden. Det får man ändå ge jorden. Att ligga i en säng i rymden? Ja, du ligger inte. Man svävar hela tiden. Du liksom glider ner i en sovsäck som spänner fast.
Svävar du den då när du sover? Finns det något annat så här praktiskt som försvåras av tyngdlöshet? När du ska hålla på och manipulera grejer till exempel. Jag var tvungen att laga en sak på rymddräkten. Det var bara en lampa som hade gått. Och då var jag tvungen att skruva isär den och grejer. Men då kan jag liksom inte lägga skruvarna på bordet vanligt. Utan jag var tvungen att liksom då ha något sätt att de liksom inte försvinner iväg och sånt där. En annan fråga som ju är väldigt, som är superdum men som ändå är intressant, det är ju så här: är jorden rund? För det finns ju folk idag som på riktigt tror att jorden är platt. Jag menar, det där ser jag inte som något problem om folk vill tro det då. Alltså, men du låter inte som en kille som gillar konspirationer. Nej, jag tror inte så mycket på konspirationsteorier. Där beroende på vad det är för någon teori så kan det vara mer eller mindre destruktivt. Den om månlandningen är ju ändå ganska utbredd. Möjligen då ett större problem än att jorden är platt. För det spelar mindre roll. Men vad tänker du om folk som inte tror på det? Det är igen, de är dumma. Men det är inte heller något större problem. Alltså det är klart om väldigt många tror det så vore det ju illa. Jag menar, men det är inte så många som tror det. Finns det utomjordingar? Ja, det gör det absolut. Sen beror det lite på vad man menar då, mer i detalj. Sannolikheten att det inte finns liv någon annanstans, det är i stort sett noll. Ofta tänker man sig gröna gubbar och sådär. Ja, om det betyder att det borde finnas också civilisationer någon annanstans. Mm. Men där tror jag att det är så ovanligt. Så att jag tror aldrig vi kommer komma i kontakt med dem. Finns det någon information du sitter på som inte handlar om någon konspiration? Men alltså, någonting som du inte får säga? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nej. Det är inget du kommer säga på din dödsbädd om 50 år. Ska bara berätta en sak. Nej. Ja, men nej, det är inte. Men å andra sidan, jag menar, om jag gjorde det så kunde jag inte gärna sitta här och säga det heller. Så nej, så om du hade vetat något som är hemligt så hade du svarat exakt så här. Ja, precis. Så att det är... Och med det, Christer, så är det faktiskt dags för dig att avsluta som alla gäster gör här. Med tal till nationen. Vi kommer sätta på hörlurarna, vi kommer höra den svenska nationalsången och det känns ändå som att det finns ingen som är bättre lämpad på något sätt med alla perspektiv du ändå har fått och göra ett härligt, kärnfullt, spännande och kanske lite episkt tal till vår nation. Är du redo? Det var ju helt oförberedd på, men jaha, okej då. Även om du är oförberedd. Det är bara att sätta på dig hörlurarna. När man åker runt jorden så känns ju inte jorden så stor. Men så några gånger så kom vi nära Sverige. Och att liksom se Sverige från rymden, det var speciellt. Och veta att här nere bor liksom de jag känner, de bästa platserna på jorden. Och jag tror att vi kommer kunna göra ännu mer av vårt land. Och jag tror att vi kan kunna göra mera åt rymden från Sverige. Det ser jag fram emot. Tack för att du var med i topp 1 i Sverige. Sveriges enda astronaut, Christer Fuglesang! Tack för att du var med. Snyggt! Jag satt där. Det var nästan lite statsministermässigt tal du körde där. Skulle du inte vara det? Statsminister 2026.